Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Du har inte fått bulimi, nej. Oh. Jag trodde Martin skulle ta den där. Jag tog och vänta. Martin Björklund, är du någon slags komiker eller? Jag kanske. Skit roligt. Men nu ska du prata blogg. Men du kanske blir lite på kanelen då efter alla de där bullarna. Jag visste att han var tvungen. Sen är de rosa. Fattar ni, det är kul för att jag är fjollig. Nej, det funkar inte. Nej, det funkar inte. Okej, varför? Tror att jag har lite annat att komma med då? Ja. Berätta. I alla fall, det är en ny trend som sköljer över vår blogg i Sverige just nu. Och det är den är lite otippad. Det är ingenting vi har varit med om tidigare. Nej. I förra veckan så skrev Gina Dirawi, allas vår egen Anna Gina, ett inlägg som hette "Ett sug efter att studera". Oj. En aning otippat. Att hon hade det eller att folk överlag har det? Hon var väldigt, hon kände sig väldigt manad att hon skulle börja plugga snart igen. Och hon tyckte det var kul och sådär. Hon hade tydligen läst någon 15 poängs kurs och sådär. Hon var intresserad av det. Och det ligger faktiskt väldigt rätt i tiden just nu i bloggsverige. Bloggerskan Desi, väldigt ung och väldigt liten. Men hon har på den senaste tiden prioriterat körkortsplugg. Kinsa, för bara några månader sedan innan hon tog sitt lilla körkort. Kändes som att enda hon skrev om var just körkortet. Kissy gjorde ett inlägg där hon skrev att hon skulle börja läsa kurser, för att numera så är det så många bloggare som bara förlitar sig på bloggen och sådär, att hon ville investera i sin framtid och sådär. Och jag, när jag kollade på det här så såg man även att det är väldigt många bloggare, stora och små, som har hakat på och man börjar skriva om skola och kanske lite liksom tankar om framtiden och sådär. Det är ju lite otippat. Och cyniken i mig säger lite såhär, gud vad, eller först är det den positiva liksom Parisen då, som tänker liksom att gud vad kul och gud vad inspirerande och motiverande för dagens kids. För de här läsarna, de allra flesta är ju faktiskt, de går ju i skolan. Men kan det inte vara att de har märkt, förlåt, att de märker att det kommer alltid någon ny som tar över bloggtronen. Alltså det är väldigt få som håller över längre tid, och så tänker man, här gäller det att safe upp med lite smarta grejer i bagaget så man har en bra plattform, eller? Absolut, man vill ju inte stå där sen när bloggen sjunker och bara, vad fasen har jag gjort med mitt liv? Ja. Men jag blir ändå lite orolig, för bloggvärlden är ju ganska känd för att ta till sig liksom olika grejer och göra det till en grej. Jag menar, för ett år sedan så sprang varenda bloggare till exempel till gymmet, och man tog bilder på löpbandet och på cross trainers och allt möjligt och sådär, efter att då de allra största då ska ha börjat träna. Just det. Vi har inte tidigare sett den här träningen just med skolan, för att den har varit, alltså bloggare känns som ganska anti-skolan, för det har alltid varit så här, jag har min blogg istället liksom. Det är ju någon slags rosa fantasi, för det funkar ju inte så liksom. Alla behöver safe upp på något sätt, precis som du säger. Men jag blir så här, jag blir glad liksom. Det känns så här, det känns motiverande och inspirerande att man tar sitt ansvar. Vi kommer få en intelligentare bloggvärld. Ja. Du kanske är någon där som kommer ha liksom Kissy som klasskompis med på månader. Men du då, ska du sätta dig i skolbänken? Jag går i skolan, jag skriver en kandidatuppsats nu. Jaha, gör du? Ja. Har jag missat det totalt alltså? Nej, men alltså det har väl inte varit någonting som någon kanske har frågat mig om och sådär. Men jag har alltid haft liksom plugget på sidan. Jag tycker att det är viktigt och liksom, jag har alltid rustat inför min framtid. Ja, såklart. Och det är viktigt och så. Det var du som startade trenden. Det var jag som startade trenden. Ja. Jag gick till skolan. Ja, Daniel Paris! Gud, att jag verkligen lyckas vända allting och få det handla om mig själv. Snygg och intelligent. Ovanlig kombination. Och numera singel. Bulimiker och singel. I hate you, Danny. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.